Don't miss out on new videos. Click the bell. And if you enjoyed this video, give it a thumbs up for more. How are your Swedish listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Cafébiträden pratar om försäljningen. Välj diagrammet de tittar på. Vi hade bra försäljning från december till februari. Ja, de varorna i begränsad upplaga gick bra. Men jag är ledsen att den nya produkten vi lanserade i mars inte sålde bra och drog ner hela försäljningen för den månaden. Vi hade långsam försäljning i oktober och mars. Generellt gick försäljningen stadigt uppåt. Men oktobers försäljning var de värsta siffrorna på den andra halvan. Du förstår, vi hade en konkurrent som öppnade upp sitt café i grannskapet i oktober och det lurade till sig våra kunder i början. Jag är lättad att se att våra kunder kommer tillbaka. Ja, och man kan se att över hälften av våra kunder är kvinnor mellan 20 och 40 år. Det betyder att vi måste komma på nya kampanjidéer för att fortsätta få de kunderna att komma. Förutom våra normala kaffeprodukter kan vi försöka att erbjuda fler smårättsalternativ. Ja, men ungefär 20% av våra kunder är män mellan 20 till 40 år. Så vi måste tänka på erbjudanden som lockar dem också. Jag förstår. Till exempel en gratis wifi-service är kanske bra för affärsmän. Okej, vi tänker på det. Välj diagrammet de tittar på. Cafébiträden pratar om försäljningen. Välj diagrammet de tittar på. Vi hade bra försäljning från december till februari. Ja, de varorna i begränsad upplaga gick bra. Men jag är ledsen att den nya produkten vi lanserade i mars inte sålde bra och drog ner hela försäljningen för den månaden. Vi hade långsam försäljning i oktober och mars. Generellt gick försäljningen stadigt uppåt. Men oktobers försäljning var de värsta siffrorna på den andra halvan. Du förstår, vi hade en konkurrent som öppnade upp sitt café i grannskapet i oktober- och det lurade till sig våra kunder i början. Jag är lättad att se att våra kunder kommer tillbaka. Ja, och man kan se att över hälften av våra kunder är kvinnor mellan 20 och 40 år. Det betyder att vi måste komma på nya kampanjidéer för att fortsätta få de kunderna att komma. Förutom våra normala kaffeprodukter kan vi försöka att erbjuda fler smårättsalternativ. Ja. Men ungefär 20% av våra kunder är män mellan 20 till 40 år. Så vi måste tänka på erbjudanden som lockar dem också. Jag förstår. Till exempel en gratis wifi-service är kanske bra för affärsmän. Okej, vi tänker på det. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.